Alphatarian. O Sitskin hän ei puhunut sanoa Santsi Niju. Just det, spelet är fullt av referenser till de andra Final Fantasy-spelen. Såklart för att det är Final Fantasy. Du får gärna trycka när du har läst klart. Nej. Nej. Det är tutorial. Alltså jag kan lära dig, det är mycket lättare. Går vi till första banan. Nu börjar jag spela på riktigt. Jävlar, den grafiken. Det är en regnbåge. Jag tycker det är ett jävligt nice spel. Bara tryck select och sen A. Select? Jag tycker att select för att gå in i menyn på din Game Boy Advance. Du ser längst upp åt höger och så har du Game Boy Advance-ikonen nu. Mm. Ja. Ska inte vara det. Tycker du select så går du av din Game Boy Advance. Nej, det gör jag. Jo, du ser nu i din Game Boy Advance-ikon. Tycker du select så försvinner den. Så. Och nu kör vi. Alltså det gör du bra. Phoenix Down är för att resa varandra, det vet du. Att han kan spela. Det är magi som jag nu fan ska ta. Du kan droppa den i alla fall, om du tycker select. Så tycker du B tills du kommer till huvudmenyn. Sen går du in på command list. Och där har du fire, va? Ja. Kan du trycka på den som dropp? Hur gör man det? Klicka på den och sen dropp. Det finns ingen dropp. Kan du unequipa den då? Klicka på remove. Vänta, du slängde inte den helt och hållet väl? Jag vet inte, jag gjorde det nog nu. Fan. Jag behöver magi för att. Oh shit. Den kan jag ta. Det är cure. Så nu kan jag kasta magi, ja. Och så kastar du typ cure. Om du går in i den så får du fullt HP.
Och man har oändligt magi också, det jag älskar. Du kan bara spamma magi hela tiden. Kan du ta den där pisen som finnar? Största problemet med detta spelet är att en måste hela tiden värva den här. Men efter man har vant sig vid det så är det helt amazing. Är du inte för ingen så tar du damage. Det är också magi. Så jag kan stå här och heala dig medan du bara köttar. Ser du? Åh, det är en artefakt. Eller du ser att den har en röd-orange färg. Det innebär att den ökar strength. Så det är bäst om du tar den. Du kan ta den alltså, det är okej. Är den lila så ökar den magi damage. Så det är bara att kolla vilken färg det är. Jättemånga saker man inte förklarar till spelet. Det är frukt och sånt som fyller på ditt liv. Så kan du trycka L där för att växla mellan vad du har. Attacker, defenders och items som du har plockat upp under banan. Och typ mat får du lägga ut själv i menyn. Det är en sak, vad ska man säga, en skript för att göra vapen eller armor. Så om du tar upp den så får du se vad det är. Ja, en design för att göra ett bronsbälte. Så du behöver en design och material för att göra armor och sånt. Ganska basic skit. Oh, thunder. Det är pengar och frukt. Och frukt ökar dina stats, det är temporärt. Jag ska byta ut... Så. Nu har jag thunder här. Och du ser, det tar inte en stund innan min spel kommer ut ju. Ja, det är för att... alla spel tar en tid att kasta. Vi säger att hade du gjort det så hade det tagit dubbelt så lång tid att få ut den. Oj, skogen. Ja, oh, det är material. Det kan du ta, för det är brons. Till bronsbälte. Det är också en design. Du kan lägga på taket. För vi kan ändå ge dem till varandra. Bronsklaps. Vad tycker du än så länge? Kan du tänka dig 4 player? Det är så jävla underbart. Fast då måste man ju ha 4 stycken och 4 Game of Bronze. Men det är inte alla som har det. Novice weapon. Det borde egentligen stå brons på den tycker jag, men Novice weapon är bronsvapen. Ja. När man kör ett player så har man en mugel som flyger efter dig som håller den åt dig. Och det är så jävla nice. Det kan du ta. Det är life. Det kan du testa och kasta den om du tycker att hela tills du får upp den där. Nej, du har 2 Phoenixar. Okej, tryck på select och gå in i din command. Just. Så kan du byta ut en av dina 2 slots mot life. Kan du kasta det?
Så om någon av oss dör så kan vi resa varandra. Och sen när jag dör så kan du bara resa mig så här. Fast det är svårt att det finner överallt sånt. Just det, håller du, om du tar fram attack. Så kan du hålla in attacken. För att du charge upp den. Och så, detta är skitkult. Om du använder charge attack nu. Och inne. Och så gör jag magi. Och så är jag borta. Om vi släpper på rätt sätt så kan du göra en thunderstrike. Fan det är det. Okej, om jag släpper först tror jag det. Och sen släpper du. Nu. Okej, det var lite för sent. När du hör det där ljudet. När det blir lila, då ska du släppa. Nu. För sent. Men jag var inte med. Så fort du hör ljudet så släpper du. Ser du? Thunderstrike. Det är mycket teamwork och sånt för att göra starka attacker. Hade vi mött en vattenfiend där så hade han varit död direkt. För det är så jävla sjuk skada på sånt. Och vi kan blanda fler saker. Vi säger att du också får cure. Så kan vi blanda dem tillsammans för att göra supercure och så vidare. Och sen kan du ta den vattenvägaren. Den blåa. Och kasta den på fienden. Och sen så kan jag så. Så är det ström där hela tiden. Fast du blir också skadad av det. Om man går in. Och typ det där är olja tror jag, så om man kastar eld på det så brinner det hela tiden. Vänta, det är magi. Det kan jag ta. Den kan du släppa, den behöver inte. Ibland är det tillbaka på den. Och i detta spel som i alla andra eventspel så är elementen en jättestor sak. Eller faktor. Vi kan testa charge attack nu. Nej fan. Det där är Blizzard. En ismagi. Och det där är att du kan hålla mer saker. Pockets. Den kan du ta nu. Så du kan hålla en item till. Vänta, ta din blizzard som du precis tog. Du fick en blizzard precis, ja? Ja. Det där jag ska också ta fram blizzard. Jag fick också. Så. Och så börjar jag kasta den. Så vanligt ser det ut så här ju. Men om vi blandar den. Nu. Oj. Helt sjukt. Och det gör hela skärmen. Älskar det. Och sen om man är fyra stycken så kan man blanda hur mycket som helst. Gör skitkula saker. Vad är det? Vänta, jag tror det är bättre om vi... Den här, okej, nu får du inte trycka någonting för det kan vara jättefarligt. Men om man lägger den här i, du ser att den är röd just nu. Det innebär att vi har fire-elementer på den. Och då har vi här inne skydd mot fire. Alltså, spelet förklarar inte det, men så är det. Nu kan vi byta den till vatten. Så öppnar vi vatten och då har vi skydd mot vatten. Och klarar oss bättre i vattenmiljöer. Här borta är ett hus med moder. Eller två moder. Va? Vadå? Tror jag. Jag tror inte det. Ja. Nej. Just det, då defend också. Det kan vara ganska bra den där, hur den fungerar. Ja. Det är bara så att du har naturlig känsla för det, för ibland kommer man behöva det. Men det är senare spelet. Då behöver man något sånt. Nu är det mer bara springa och ha roligt. Och på tal om roligt.
Jag vill slå på dig. Hit. Just det, defend kan inte blocka spets. Det kan bara köta på dig, hela vägen. Det är ganska open med en healer, eller ja, main healer. Jag var healer hela tiden. Blizzard strike. Oh shit. Fuck. Han är förlåt. Aj. Jag tycker. Blizzard, tack. Nej. Ja, men fan vad springer iväg hela tiden. Nu kan jag vänta tills han kommer hit. Nu. Nu. Ja, nästan. Den ligger. Så att den är med i mitten. Det var länge man är slow. Oh shit. Fan vad tråkig han ska vara. Nu. Ett, två och... sådär. Det är mycket timing inblandat i sådär. Det var första banan. Nej, jag åker det. Halv tre, tusen gånger har jag sagt det. Men jag har inte runt. Jag börjar halv tre, så jag sticker ju två. Okej.
Kolla nu. Så söt! Jag fick brev. Ja. Får jag brev från din familj? Vad ska man... Vad betyder I know love? Pengar antar jag. Nej, det handlar inte om pengar. Det handlar om en potatis. Vad sa de? If you have a spare ground potato, can you send it my way? You must be wondering what it is, but I can't tell you yet. Ja, ofta ska du göra det de säger, för att då får du jättebra grejer. Så det är I know love. Nej, men har du en potatis då? Nej. Säker? Jag tror det. Kolla din inventory. Nej. Jag har ingen ground potato. Hur ska man ha det? Hur ska man ha det? Items. Och så select och sen B. Jag kan inte få select det. Kan du trycka send item? Säg att du har och sen tryck send item. Jag fick en gill då? Jag vet inte. Jag skickade en gill. Jag tror att man ska alltid skicka någonting. Kommer bonus. Pick up items. Jag tror du vinner. Ja, det gör du. Shit vad du vann. Det är sant, det är en bonus sak man ska göra på varje bana. Och för mig var det att jag ska ta upp så många items som möjligt. Och du var take physical damage, och gjorde du för att du var en tank. Och i och med att du vann så får du välja först. Av de sakerna vi plockar upp. Vad vill jag ha? Kolla vad allting gör först. Och den andra längst upp till höger. Det är ganska nice att ha en iron redan nu, men... Den, det är material för att jag har vapen och armor. Iron får man inte förrän senare, men jag hade nu valt den. Den? Ja, ny command shot. Fy fan vad bra det är. Men det är ju bättre för dig än du ska kasta. Jo, det är just det. Jag ska ta... Nej, jag kommer välja med dig 3. Den är ju sjukt bra. Om vad vill jag? Ja. Då tar jag det. Jag vet inte, jag vill inte ha iron, fast jag ska inte ha armor och sånt där så mycket. 3 magic är sjukt bra. Det är så kul när du spelar med kompisar och ni vill ha samma sak, men bara haha. Ja, detta är också ett spel man kan bli ovänner. Jag tycker om stilen på hela spelet som är menyn och... Den är mysig. Götet heter vår karaktär. Men alltså just det, om de vill vara med någon gång, då kan de bara hoppa in. Alltså vi måste inte vara från början. Fast då kommer de vara jättesvaga medan vi är skitstarka. Så då får vi köra några banor. Du får trycka.
Alltså jävlar. Vi får cutscenes hela tiden. Vad var meningen med det? Inte en till. Okej, bra. Okej, här kommer så en miasma stream. Och du ser att det är en vattensymbol på den. Mm. Det innebär att man måste ha vattenelement för att kunna gå igenom här. Så det var bara att det bytte innan. Jag ska inte försöka förklara vad som händer. Nu kommer vi till nästa del i spelet. Nu kan vi välja om vi ska gå in i staden eller om vi ska gå till nästa bana. Sen har vi en bana där uppe till höger också, så vi kan ta vilken ordning vi vill. Vad tycker du? Vad du vill. Tycker du inte för det? Staden. Mm. Och det som är skönt med staden är att staden har en jättestor kristall. Alla städer har en jättestor kristall. Så att vi kan röra oss fritt utan att behöva bära på en sån. Jag gillar hur jag springer. Mm. Där finns någonting. Här är deras kristall. Jättestor. Här borta finns merchant. Så köper man här inne. Vad vill man ha? Ja, vad vill du ha? Ja, det var nice. Det var ju en bra story. Det är material för att craft items. Ska jag köpa det? Nej. Okay. Inte förrän du vet att du behöver det. Men om vi exitar. Ska vi gå och prata med blacksmithen? Så kan man göra saker här om du har designs. Jag tänkte om det och ha det står inte vad du behöver. Ja. Nej. Det står väl inte vilka de är för, eller? Nej. Jo, det sa jag för min. Ja, det är bara de som kan göra det. Okej. Men du ska kunna få den här med, för jag behöver inte vapen.
Jag sa Magic Boy. Så du kan ta den här. Så du kan krafta den. Iron. Iron? Då hade vi valt Iron i... Jag kan inte göra vapnet där, men... Jag tror vi får Iron i nästa bana, om vi har tur. Hon säljer Iron, fast det är jättedyrt. Vi hittar nog Iron istället ute i banorna. Jag ska satsa på Armor istället. Och han har... Här är Armors. Han har några weapons. Här är Armors. Fast du ska bara ha de som är för klavant. Ja. Det är ganska fult, alltså det står ju bälte och glaps och allting. Men du kan inte använda dem. Du kan bara dem jag använder. Nej, det där är att gå ut och starta. Då går vi upp i veckan. Han. Ja, mockstamp. Så om du vill så kan vi köra ett minigame nu. Vill vi det? Ja. Jag vet inte om du vill, kan vi köra ett minigame nu, men... Vill vi det? Om du vill. Jag ska gå till Netflix. Så det är det man gör, du hittar Moogles ute i världen så ger de dig stamps. Vad sa hon, kan du se bonus-content? Typ som blir det. Typ. Get over here. The thing. Ja? Du måste ju ha en liten mörk. Just because I want to give you news. Just because I want to come inside. Okay. I'm saying rainbow then. Va? Russia. Va? Vad har du varit inne på? Russia. Varför då? Nej, jag får säga att jag inte har visst. Nej. Du har hört det. Jag har försökt en gång att hoppa in i det. Han har visat ett årsedan, men jag har just det, du är spelat från 1 till 10. Du kommer känna igen ett monster från den här banan. Kolla pennan. Jag älskar de titlarna, de är jättesnygga. Så om du vill så kan du vinna din command list och lägga ut typ frukter och sånt, men... Det behöver man inte riktigt, så var ready.
Ska jag ta den? Så kan jag heala hela. 50 gil. Va? Hyggelig. Den är med i Final Fantasy 10, tror jag. Eller nej, inte den, men typ samma fiende. Oh, damage emoji. Yes. Vänta, här var en till. Vänta, vänta, ta den. Vi kommer göra en skitcool grej. Okej, ta fram handen. Och så blandar den med Blizzard. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så har vi Gravity. Och det är skitbra på flygande monster. De typ blir helt sabbade. Och det kommer flygande monster när som helst. Här är han. Det är den för en stege. Wait. Vad ska jag göra fram? 1, 2, 3. Så, då kommer jag till grann. Jag kan inte göra någonting. Oh, Iron! Det där är defense. Det kan du ta. Nu kan du göra ditt Norrbergsvapen. Jag skickade honom nu. Ja. Är det? Men inte nu, men sen. Är det något du har eller? Vet inte. Fire. Den är jävligt bra här. Så ja. Nej. De gillar inte fire här. Sen det brinner här. Och så fram med Blizzard. Eller Thunder är det. Vänta. Okej. 1, 2, 3. Så öppna fram ska jag. Vänta, ta fram Kira nu. Och så blandar jag med min. 1, 2, 3. Ja. Full screen, full heal. Så det är magi. Yes, please. Oh, den är nice. Fast vilken ska jag byta ut den mot? Det är Blizzard. Den kan du ta, om du vill. Kul. Jag tror det är bäst uttalarna faktiskt. Vad är den då? Vänta. Nu ska jag få en spel om jag är här som kan vara skitbra. Den har du bäst jag. Ja, den är det bäst jag har den. Vad gör den? Det är Suna. Wendy är Suna. Gravity.
Ja. 1, 2, 3. Ja. Det er live. Det kan du ta. Men har jeg det? Har du live? Ja. Säker? Jag har inte sett dig plocka upp live. Ja. Visa. Eller annars kan jag ta den. Ja, just det, man förlorar alla magier. Det ska vara. Vi tar det live. Just det, har du en Phoenix Down i din command list när du dör, så restas du automatiskt. Allting. Ja. Det är nice. Och kasta den högra krukan på de här uppe. Högra? Högra, inte vänstra. Vi ser på dem. Ja. Och sälet, det är mig. Kan du droppa den? Ja, man det. Item och sen droppa. Den här bossen kommer du känna igen. Fy fan. Jävla vad som möter Morbom och såhär. Shit, nu kör vi. Bad brain. När du dör, heal. Okej, nu ska jag ta fram shit. Clear, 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 clear. Okej, vänta. Det är Suna. Jag healar och curar hela tiden så köttar du. För att Malbo gör status hela tiden. Det är det han känner för. Så jag bara fortsätter heala. Ja, så bara healar jag.
Och kör och allting. Så klarar det. Det är tråkigt att göra så här kanske, men det är så jävla effektivt. Shit, du då? Ja, så. Nej, men han kan bli jättesvår. Jag slår på isen på allihopa. Och så kommer hans spawns. Och då kan du dö jättefort. Och det är så dör du, så får du gå om hela banan, tror jag det. Så det är... Var på din vakt. Nu ska jag göra en sak. Jag får tvungen fick en potatis. Ja. Tror du hon blir glad? Jag får tvungen samma familjemedlem. Mm. Jag pick up items igen. Fick jag avoid that fish. Vann du? Ja. Igen.
Fast det var ju du som plockade upp allting, så... Det var inte så konstigt att du vann. Container. Ditt hjärta är ju typ det bästa. Nej. Ja, du kan ta damage. Jag ska ju fortsätta på det på magic tror jag. Fast jag tänker att defense är också jävligt bra. Fast nej, kör magic. Nej. Nu kan vi göra ditt vapen. Nu har du armor. Först så går vi till... armor, blacksmith, till vänster. För jag ska göra min bronze salad. Yay! Så. Fick jag med defense. Jag sålde så att du gick där. Jo. Gör det. Tänk också göra det. Jag har så mycket saker. Ja, det är inte så konstigt att plocka upp allt. Jag vill spara det. Kan vi inte dela på alla pengar vi har? Okej. Om vi gör så här, du går in på money i din meny. Jag tar ut de här pengarna först. Så. Och så gå in på money och ge mig bara hälften. Oj. Hur mycket? 677. Ja, ta ungefär hälften va? Hur mycket är det? Jättemycket är det. Du kan matte. Vad är det? 800 är det. Hur mycket var det? 600? 67. Ja, det är bra. Gå till merchant. Nytt vapen. Vad har du nu? Jag har en liten bronsar också. Så nu har du en ny armor och vapen? Ja. Shit. Hur jävlar är det? Jag hade glömt att spara. Men så har vi inte...
Oj! Ja, skitsamma. Jag åker spara på ny. Fire mines. Kör du till han? Hela att bomb är en lykta. Vad heter den? Ja. Ja, nu kör vi. Slå på den. Har du ditt vapen, kolla? Ibland får man ny charge också. Du ska slå ut den här. Slå ut den. Det är väldigt noga hur vi slår dem här. Så innan du slår den så ska jag säga hur vi ska göra. Nu kan du slå den. Men inte nästa gång. Nu är det fina som blockar. Och ta den. Okej, vänta. Nu kan vi slå. Jag tänker på att det är ganska farligt nu, för nu har jag ingen cure och inga påfyllningar, så jag bara fruktar och mat han spelar på, så var noga. Det är nu defens och sånt kommer vara i hand, tror du? Uppåt. Nej, men jag ska slå den här. Hände? Jag vet inte. Batteriet är inte dåligt, va? Jag vet inte, den bara startar. Ja, men lyser det grönt? Ja. Ja, men då är batteriet bra ju. Vill den inte? Ändra. Det var väldigt långsamma attacker, så det är lätt att dodga. Ja, tack. Okej, slår den inte? Här, alltså här kan man ta kul som man får börja om på början från banan. Slå nu.
sin kista här. Oh shit! Jävlar vad han slår hårt! Okay. Han gör jättemycket damage. Men han är långsam, alltså efter han attackerat så gör han ingenting på ett tag. Så dodgar attackerar. Va? Jag stundar. Cure. Ah, oh, nice. Men inte. Jag fick en artefakt i alla fall. Just det, de är också temporära artefakterna. Under banan. Men det är sen när du väljer dem i slutet, det är då får du välja vad du ska behålla. Så ju mer banor du kör, ju mer får du behålla. Till slut kan man behålla cure. Så har man cure alltid. Det är så jävla skönt. Det kommer en sån till. Det här kan bli farligt. Vänta, jag tror han kommer hit. Då är det han först. Okej, okay, vänta. Lura hit honom. Du måste lura hit honom. Det är livet, Anna. Catspel. Ät frukt. Jag sa att du skulle göra det förut, men du bara nej. Va? Ja. Jag har inte sagt nej till. Jo, det har du. Vadå? Jag är upp till höger. Jag som Phoenix Cup. Blizzard. Så vi inte gör på det här. Eller jo, det är Firemind, så jag tror Ix är bättre här. Blizzard. Clear. Ja, bra. Vänta, här finns en secret tror jag. Nej. Det är någon av dem som har secret. Jag kan nog putta på det. Ska du snabbare?
stuff. Defense. You have Hyda. Me. Move line. Taste it. Come on, stamps a sticker. Oh, nice, we're out. Let us make for a one for the sister. Let's go. Mage. Oh, vänta, vänta. Fan, de mörkar magi. Oj, jag får magi. Ja, vi gärna. Det jag tycker select så går det automatiskt. Så. Bra. Ja, bra. Tack. Jag använder på bossen sen. Nu har vi tre fiender här. Jag tror jag vet vad som finns i denna. Det är mitt hjärta. Du har redan ett. Så har vi båda fem. Eller hur? Jag vet inte om du måste vara beredd här. Det är boss nu. Jag ska lägga in en rainbow grapes. Så jag får ner magi. Du kan äta något kött eller något sånt här för att öka och stats strength. Det är första farliga bossen, för då har vi inte cure heller. Så vi går bort hit. Och så dör vi hans abs först. Men han gör mycket magi, så det är bra. Vi kan ju lära hans patterns så du vet hur han attackerar och hur han springer. Så vi tar så lite skada som möjligt. Så tyvärr så kastar han jättemycket spel. Skit efter dem så. Vad står kända? Jag tänker gärna. Farligt, nej! Han brukar vara mycket så ont här.
fuck. Get the big gun. Shit! Man kan attackera han. Attackera allt du kan, annars gör han en supersmäll. Bara kötta. Det var nära. Väl dött annars. Det är hans self-destruct. Han dödar sig själv, men han dödar oss också. Och det gäller bara att köta honom. Ja, eller springa långt ifrån, men han var i mitten av banan. Så han hade tagit hela mäten. Man kan inte ta honom till ett hörn. Låt han göra det, så springer han till andra hörnet. Fast alltså det är så här, man möter inte de här bossarna bara en gång. Senare spelet när vi är mycket starka och sånt så kommer vi möta de här bossarna igen. Och då är de mycket svårare. Och mer minions och mer spel så tar mycket mer allting. Och en sån där self-destruct går ut mycket, mycket fortare. Nu har vi fyllt hela. Varför skulle vi fylla det på första början? Va? Varför skulle vi fylla det? Det står i. Står i sånt. Ja, men vi berättar om det. Det ringer. Någonstans. Din mobil ringde. Älskling, han väntar på dig. Ja. Thank you.
Bene fest. Detta är Albo Diary under första året. Så nu har det gått ett år i spelet. Så det vi gör nu är att vi har hämtat vattnet från de här träna. Som då kan göra vår kristall bli större. Alltså världen är fylld av en mist, eller jag vet inte vad det heter, miasma. Och som vi inte kan leva i. Men de här kristallerna med i vattnet gör en sån här ett rik. Som vi kan leva i. Ja, det rensar luften kan man säga. Och det är det spelet går ut på. Och att hitta ett stopp. Att få bort det mesta helt och hållet. Fint att dansa med det. Samma dans hela tiden. Ja.
It's time to celebrate. Okej, okay, du vet, den är ju längst åt höger. Ja, nu sen behöver vi fire för att gå igenom den första gaten. Det ändras helt igen. Nu är vi stan. Vi har pratat med vår familj. Då ska vara Hansens. Var är där min familj? Det är min familj. Verkar du shoppa? Ja, får du vara med. Oj, vad billigt! Man kan köpa iron här. Mm. Ja, nice version som föräldrar. Man kan köpa meat och fisk. Mm, det ökar strength. Det är jättebra. Spring water igen. Iron, måste man köpa det? Nej. Kom, vi ska till mina fällor. Ja. Kom. Så, vilka valde du? Tänker du ringa de här nere då? Det är här i slutet. Ja, vi kände det. Det där. Är de här inne kanske? Här är de. Ja, där var de ju. How is Nana doing? Ingenting att erbjuda. Ah, det är accessories. Det är skitbra. Fast det kan vi inte göra nu, det är lite senare spelet. Men här kan vi göra accessories skitbilligt i så fall. Mm-hmm. Det är nice. Jag fick min given nu. Mina föräldrar är som erbjuder. Bara för att jag inte har någon pepp. Bara för att jag inte har. Tror du att det är måste? Ja, verkligen. Försök att come back. Ja, ja. Cleanse the world of miasma. Det var första året. Nu börjar spelet bli lite svårare, så det är roligt.